Hej Jakob och välkommen till oss på Millicom här idag. Ja, tack så mycket. Du ser ju och jobbar ju mycket med frågor rörande AI och big data och det här området. Och hur ser du att människor kommer i kontakt med AI idag? Eller hur kommer vi i kontakt med det idag? Det finns ju inom väldigt många olika områden. Jag har funderat kring det där. Det finns ju en intressant aspekt av AI, är ju lite det här att vanliga människor kanske inte alltid är så medvetna om när vi kommer i kontakt med det. En viktig poäng med just artificiell intelligens är ju på något sätt att försöka skapa resultat där det inte riktigt märks att det här är artificiellt. Och där tänker jag allra tydligaste exemplet är ju de här diskussionerna om deepfake och den typen av frågor där det är själva poängen med det. Men även har småbarn, när man ringer till Försäkringskassan och anmäler vab och sen så får man besluten tillbaka efter 3 sekunder. Det är ju inte så att det egentligen förklaras att det här har gått genom en algoritm, men det är ju ganska uppenbart. Men så där tror jag att en intressant aspekt är ju att det här är en teknologi som alla typer, man kan se det kanske som infrastruktur. Många infrastrukturer, när de väl fungerar, tenderar att vara ganska osynliga för vanliga människor. Det är någonting som bara fungerar, som finns där, som ett stöd. Och det är väl på ena sättet som AI är närvarande, men kanske egentligen då kanske inte så närvarande, eller så synligt, men ändå närvarande. Och annars är det väl så att många människor snarare förhåller sig till AI som en sorts, en diskurs eller en politiskt samtal och en vision om framtiden och en oro kring vad det kan innebära och vad det skulle kunna leda till. Och man kanske egentligen är mer medveten och ser mer den diskussionen om vad det kan vara i framtiden än vad det redan är idag. Ja, precis. Vad är det du ser som, vilka utmaningar är den här teknologin medför egentligen då? Att vi, ja, ger oss själva de här nya verktygen? Jag ser ju delvis att det finns lite vad ska man säga, en slitning mellan å ena sidan så finns hypen som finns kring AI handlar ju väldigt mycket om, och där är det ju mycket av min forskning handlar också om mekanik under 1700-talet. Och där har vi det här klassiska uttrycket Deus ex machina, en gud från maskinen. Och i gamla klassiska dramer så handlade det ofta om att i slutet så klev Gud ner ifrån en sorts, och det var ju väldigt bokstavligt då, från scenmaskineriet i teatrar, så kom Gud ner och löste alla problem, som till synes från ingenstans. Och i hypen kring AI så framstår ju ibland AI som en teknik som kommer att lösa allt. Och som kommer att förändra alla världens, antingen lösa världens problem eller då förvärra världens problem, vilket synsätt man har på det. Och i den hypen så finns det ju, dels så finns det ju en marknadsföringspoäng i att underhålla den hypen, för att det finns en väldig kraft i det. När jag skriver forskningsansökningar och ska involvera AI bland mina historiska metoder så kan man ju tjäna på den och peka på att titta, vi kan göra det här genom att ta in den här fantastiska, nästan svarta lådan som vi knappt ser hur det fungerar, men det kan komma ut fantastiska resultat ur det. Men samtidigt så är ju en av de stora utmaningarna kring artificiell intelligens och kanske framförallt tekniker kring maskininlärning och sånt handlar ju om att på ett ansvarsfullt sätt kunna använda dataset för att lära algoritmer till att fatta ansvarsfulla beslut. Och där på något sätt så är det ju också väldigt viktigt att inse att det är människor involverade i alla de här stegen i processen. Så å ena sidan så har vi den här hypen där man på något sätt vill osynliggöra människorna som är med i det, för det finns en väldigt styrka i att visa på att titta, vi har en maskin som nästan helt autonomt kan skapa fantastiska resultat. Men ansvarsfulla AI kräver kanske snarare att man i varje steg synliggör. Ja, men det är människor som har samlat ihop det här träningssättet eller som har till och med kanske byggt upp, jag jobbar mycket med automatisk handskriftsigenkänning till exempel. Och det är ju en sorts, skulle man nästan kunna säga, deepfake-teknologi där man då har människor som transkriberar en massa historiska dokument och sen använder maskininlärning för att då lära datorn att transkribera på samma sätt som de här människorna har gjort. Men har man då en massa människor som systematiskt gör en massa fel i de här, eller som är dåliga på att transkribera saker, då kommer ju även datorn att bli det.
Och därför är det ganska medveten. Det är viktigt att vara medveten om vem som bygger det här liksom datasättet. Och sen då också vilka som bygger själva algoritmerna. Och slutligen vilka som sitter och tolkar resultaten. Och i alla de delarna så är ju människor involverade och det är nog ganska svårt att komma bort ifrån. Men å andra sidan om man synliggör det så kanske man lite liksom, så kanske också själva hypen falnar lite grann. Då blir mycket mer vardagligt liksom, så där. Precis, så det är avsändaren av algoritmen och liksom användningen av vem är det som är avsändaren på det tycker du det är en Yes. viktig sak att redovisa egentligen. Där finns det ju väldigt spännande studier kring. Det finns en studie om ett dataset i USA som ursprungligen kommer ifrån studier på ursprungsbefolkningen i, jag kommer inte ihåg vilken delstat, men man gjorde studier kring diabetes under 70-talet där man byggde upp ett väldigt stort dataset om de här. Och det här datasättet visade sig sedan att vara väldigt användbart för att kunna justera algoritmer och lära dem då att se ja, men vilka som kunna. Hur ska man säga? Nu, jag är inte expert på det här området. Nej. Helt enkelt att justera algoritmerna för att kunna få dem att ja, men träna för att kunna identifiera och skilja ut olika kategorier. Och den här algoritmen har funnits online i olika typer av då, repositorier och har använts sen inom helt andra typer av fält. I den här studien pekar man till exempel på hur samma datasätt har använts för att träna upp algoritmer som man har använt i elsystem i New York. Men då blir den här frågan, men vilka äger den här datan från början? Den här ursprungsbefolkningen som har studerats på under 70-talet, de har ju inte liksom gått med på att deras data ska få användas fritt och vitt hur de vill. Utan det här var ju en studie som handlade just om diabetes. Men just den här typen av maskininlärning, där kan ju datasätt som kommer från helt andra typer av sammanhang vara användbara, är väldigt nya. Och det är ju liksom en av styrkorna. Och där blir just det här, vem är avsändaren av algoritmer? Vad bygger de på? Vem har rätt till sin data? Det knyter ju också an då till väldigt aktuella frågor om integritet och den typen av. Ja, precis. Hur ser du på det här med politikerna då? Spelar politikerna en roll här? Behöver de gå in och reglera den här marknaden eller ja, det här området precis som de reglerar många andra områden? Alltså jag tror att det är på ett sätt, alltså jag är ju inte politiker själv så att det är inte någonting som jag har ett rakt svar på. Men jag skulle väl möjligtvis då kanske tänka det typiska akademiska svaret på det är att kanske den här kategorin AI är ju en ganska så bred term och som fyller en väldigt massa olika fält och väldigt många olika tillämpningar. Och det kanske är svårt att gå ut och säga, nu har vi ju den här EU-kommissionen kom ju med vitboken till exempel om AI för ett tag sedan där de just diskuterar vad man kan behöva för olika, men det är ju liksom inga färdiga beslut, men de har ju skapat en process där man har diskuterat och då, den har ju diskuterats i riksdagen också och snurrat runt en del. Men det som jag tänker är ju snarare att allt eftersom AI på något sätt blir en mognare teknologi så kommer det ju, säg självkörande bilar, den tekniken knyter ju an dels då till regleringar som redan finns. Alltså köra bil är ju någonting där det finns tydliga regleringar och som ju troligtvis kommer att behöva justeras när vi, och där finns det ju mycket etiska diskussioner och så där. Ja, men vad händer när en självkörande bil krockar? Vem har ansvaret? Är det personen som sitter i den eller företaget som har byggt bilen? Och det här behöver ju liksom justeras och regleras. Men det är ju inte säkert att bara för att vi har AI i en självkörande bil så behöver den regleras med samma regelverk som, säg, algoritmer i sociala medier. Det skulle ju nästan bli lite konstigt. Så att jag tror också att det kanske blir så att man helt enkelt kommer att vara tvungen att tänka om inom flera olika fält där ny teknik dyker upp. Men det är ju också inte någonting som är nytt, utan den här typen av hur lagstiftning och teknisk utveckling på något sätt fungerar som kommunicerande kärl, det har vi många historiska exempel på. Det senaste, allra tydligaste är ju kanske fildelningsdebatten i början av 2000-talet och liksom det här spelet fram och tillbaka mellan då, fildelningssajter, lagstiftning och liksom traditionella branscher och där det här
som liksom växte fram till streamingtjänster, men också då mera lagstiftning som är beroende på vilket perspektiv man har då, antingen hårdare eller mer anpassad efter nya tekniska förhållanden. Så att jag ser väl lite som, det är klart att man skulle kunna, om man tittar liksom från branschhåll eller vi som liksom studerar det här, kan man ju tycka ibland att politiker framstår som liksom yrvakna eller att de inte kommer i förväg. Men ibland är det ju också kanske lite så att man måste, det är först när vi märker vilka konkreta problem som det här ger upphov till som vi faktiskt kan anpassa lagstiftningen efter. Så ibland kanske den måste vara lite reaktiv. Ja, men det kan också stämma. Men ja, du pratar ju lite här om vem som är avsändare och sånt. Och vi rör oss ju ofta med sådant begrepp som heter biased. Alltså, ja, jag vet inte om det finns ett bra svenskt ord för det ännu. Det kommer väl snart. Men hur, är det viktigt för de som tillverkar och redovisar de här ska vi säga, algoritmerna att de då också redovisar sin biased? Det tycker jag verkligen. Och det är kanske liksom det allra viktigaste. Jag undervisar ju ingenjörer eller blivande ingenjörer då, just kring frågor om där vi diskuterar mycket just bias. Det finns ju inget bra svenskt ord, bias inom AI-maskinlärning. Och där finns det väl liksom en grundläggande, och då går ju tillbaka på det här med vem äger datan. Och just det här att maskininlärning speciellt då bygger ju på träningssätt. Och att inse att ja, men det här träningssättet är avgörande, hur det ser ut är också väldigt avgörande för vilka typer av resultat som vi kommer att få. Och där kan man väl säga att även om vi bygger en algoritm som vi tycker är liksom väl fungerande, så om vi tränar den, säg inom, man har ju använt maskininlärning inom rättsskipning, vad vi ska kalla det, inom juridik, speciellt i USA, och där man då kanske har tränat den här på ett underlag som från början är biased eller skevt, kanske man kan säga på svenska. Och det har ju då gett utslag. Det finns studier som pekar på att ja, men, den här typen av riskbedömningar för återfallsförbrytare som man har gjort, som har byggt på maskininlärningsalgoritmer, har i högre utsträckning än vad som är rimligt pekat ut afroamerikaner som återfallsförbrytare, när det egentligen kanske då är andra personer som är, när man har tittat i efterhand så är det andra typer av personer och andra typer av faktorer som har spelat väldigt mycket större roll för vem som begår brott igen. Och det här bygger ju på att det är algoritmer som kommer till i ett samhälle som inte är rättvist från början, och där det finns liksom, ja, men, mänskliga fördomar och också mänskliga liksom, ojämlikheter i samhällen. Och det är väldigt svårt att tro att man skulle kunna skapa träningssätt som helt bryter. Och liksom, ja, men, på något sätt, och det är lite sånt som teknikhistoriker och tekniksociologer har pekat ut under väldigt lång tid, att ja, men, teknik är ju en del av vårt samhälle. Och både formar men också formas av vilket socialt sammanhang den är en del i. Och där blir ju på något sätt, även AI kom ju in i ett samhälle där det å ena sidan finns då väldigt mycket orättvisor, men där det också finns då många som arbetar för att försöka liksom jämna ut de här orättvisorna eller liksom komma bort från dem. Och på ett sätt är det då kanske inte så överraskande att man identifierar att i AI så finns det då bias, olika typer av skevheter på grund av dels hur man bygger algoritmer, dels vilken data man tränar dem på. Men att det också då finns människor som aktivt arbetar på att försöka avhjälpa det här och få bort den typen och få till bättre algoritmer. Så det finns ju en sorts liksom parallellitet, skulle man kunna säga, mellan samhället i stort och den här tekniken i sig. Men det kanske är viktigt. Och det kanske är någonting som datavetare och ingenjörer inte alltid är, eller kanske borde vara mer medvetna om än vad de är. Och det är därför jag har de här kurserna med de här, liksom, vi diskuterar de här sakerna. Att just det här, att det är väldigt lätt att tro att ja, men det här är någon annan som sköter det är politiker. Vi bygger bara de här väldigt neutrala maskinerna som egentligen inte är formade av liksom, vilket samhälle de är i. Men i verkligheten så är det kanske inte fullt så enkelt.
Här också så att vi som individer behöver ta ett ganska stort ansvar här. Vi kan inte skjuta över ansvaret för att våra algoritmer är felaktiga på någon annan som politiker eller andra. At the end of the day så är det vårt ansvar. Ja, men precis. Men om man tittar lite framåt då. AI är ju sagt att lösa alla världens problem, men det kanske inte riktigt är som. Ser du några områden där du ser att AI verkligen kan hjälpa oss framåt? Här kanske lite, ja, inte allt för lång sikt, men liksom i den nära framtiden. Nu är jag ju inte, jag är ju historiker, så, och det är ju mycket bekvämare att vara expert på vad som har hänt snarare än vad som kommer att hända. Och det är ju väldigt spännande. Alltså, om man ska lära sig någonting av om man tittar på hur teknik har sett ut tidigare och vad som händer med den, så är det ju, det är spännande att ofta så tenderar ju, vi har ofta väldigt, och det ser man ju om AI nu, vi har väldigt stora visioner om framtiden. Och man tänker att hela samhället kommer att myllra av robotar som gör allt arbete åt oss och allting kommer att lösas av AI. Och det, om man tittar bakåt så kan man ju se liknande paralleller. Liksom hur man, det finns fantastiska texter från 1800-talet om människor som har skrivit om när ångmaskinernas kraft kommer att öka exponentiellt med tiden. Och det liknar den här singularitetstanken idag nästan. Liksom. Och det innebär att så här, givet bara tillräckligt många generationers utveckling av ångmaskiner så kommer de kunna i stort sett bli självmedvetande och kunna liksom, helt enkelt en sorts steampunk-vision liksom, från 1800-talet om de mekaniska maskiner som kan göra mycket av det som datorer gör idag. Men där man kanske ser då att ja, mycket av de här optionerna kommer ju aldrig riktigt till. Men å andra sidan så kanske samhället förändras på mycket mer genomgripande sätt än vad ens de här visionerna kunde tro. Mycket av våra visioner idag tenderar att liksom extrapolera den typen av teknik som vi har nu. Och tänka framåt med det som vi redan har, men det är väldigt svårt att tänka sig radikala innovationer. Därför man på 80-talet tänkte sig bildtelefonen som en utveckling av telefonen snarare än smartphones som liksom kanske snarare helt vände upp och ner på vad en telefon innebar. Och där skulle jag väl tänka mig liksom att ja, men vad det kommer till AI så blir det ju väldigt svårt då idag. Vi tänker ju kring liksom, ja, men självkörande bilar, men det är ju mycket för att vi tänker att ja, men den här AI-teknik kan liksom revolutionera vissa typer av tekniska system som redan finns på plats. Men frågan är ju där, och det har jag nog inte egentligen några bra svar på. Sådär. Men frågan är ju om den här tekniken då också kommer att kunna leda till den här typen av liksom radikala innovationer. Men det är ju mycket svårare att sia om, tror jag. Sådär. Så vi människor har liksom en förmåga till att se mönster och titta bakåt och liksom ska vi säga, det vi ser långt in i framtiden. Och det där är ju någonting vi alltid har levt med, men det ändrar sällan upp där vi tror att vi ska ändra upp. Är det Vi så du säger? bara ser det här senaste året då, liksom, av vad som, vi hade haft den här intervjun i början av förra året och så skulle vi försöka fundera över ja, men, vad kommer att hända och hur kommer liksom, samhället att utvecklas de närmaste 10 åren så har det ju varit väldigt svårt att tänka sig att ja, men alla kommer nog börja isolera sig liksom, och sitta hemma. Och på det sättet så är det ju väldigt svårt att göra de här framtidsspaningarna. Men det som man kan se är väl att liksom, men den här typen av AI-teknologi och möjlighet att, alltså om man ska säga AI är ju ganska mycket av liksom en marknadsföringsterm i något sätt, men liksom den här typen av digitala möjligheter att se mönster i väldigt stora dataset, det har ju liksom en väldigt stor potential. Det kan man ju, det skulle väl alla, även liksom en så här skeptisk historiker som jag, ser ju det. Och där det finns liksom, det finns ju väldigt stora utmaningar och problem som vi ser liksom, i världen idag kring ja, men, klimatvetenskap och sånt. Och där ju AI är liksom, centralt i att identifiera vissa typer av sådana här och att försöka liksom, utveckla smartare städer och också kanske överkomma de här problemen som finns mellan liksom, det själva mänskliga dilemmat av att vi har en väldig massa individer som försöker liksom, att agera på egen hand och försöka ja, men förbättra saker eller försöka liksom, ja, men leva så gott man kan. Men på aggregerad nivå så leder det till en väldigt massa
problem. Jag tänker ofta på det när man sitter och då är det tillbaka till det här självkörande bilar. Liksom. När man sitter fast i bilköer så tittar man, om man har läst för mycket liksom, reglerteknik och så tittar man på andra människor som kör bilar och så tänker man, okej, okay, men du gasar och bromsar och du gasar och bromsar, men inser du inte att det här skapar långa kedjeeffekter för hela det här systemet av bilar som kör, vilket ju egentligen slutar med att ingen av oss kommer komma fram i tid. Om alla bara åkte väldigt långsamt på ett väldigt tråkigt sätt så skulle det troligtvis leda till en liksom bättre situation för allihopa som helhet. Och där kan man ju se att viss typ av liksom samordning genom AI kan ju ge en hel del sådana fördelar, kan man ju tänka sig. Ja, men då vill jag gärna tacka dig för den insikt du har givit oss idag, Jakob. Det var oerhört intressant att se det här och få ditt perspektiv på AI. Ja, men tack så mycket själv.